Kungliga Vetenskapsakademin har idag beslutat att utdela Sveriges riksbankspris i ekonomisk vetenskap till Alfred Nobels minne för 2025 till Joël Moncur, Northwestern University, USA, Philippe Aghion, Collège de France, and INSEAD, Frankrike, samt London School of Economics, Storbritannien, och Peter Howitt, Brown University, USA, för att ha förklarat innovationsdriven ekonomisk tillväxt. Ena hälften av priset går till Joël Moncur för att ha identifierat förutsättningarna för ihållande tillväxt inom teknologisk utveckling. Och andra hälften gemensamt till Philippe Aghion och Peter Howitt för teorin om ihållande tillväxt genom kreativ förstörelse. Joël Moncur, Philippe Aghion och Peter Howitt är alltså de som i år får ekonomipriset för sin forskning om hur teknisk utveckling leder till långvarig tillväxt. Jag står här med Ingrid Werner, finansprofessor på Ohio State University. Kan du kommentera det här priset? Absolut. Det är ett jätteroligt pris. Det har att göra med något som är så viktigt i vårt samhälle, vilket är teknologisk utveckling. Och de här forskarna har visat dels hur det hela började i historien och varför inte den teknologiska utvecklingen avstannade, vilket skedde tidigare i historien. Dessutom har de poängterat att ett väldigt viktigt koncept är kreativ förstörelse, som innebär att företag startar, nya företag kommer, nya tekniker kommer in, det slår ut det gamla, och det innebär att samhället står inför potentiella konflikter som måste lösas genom policy. Tillväxten i världen kom igång på allvar för 200 år sedan, om man förstår presentationen. Vad var det egentligen som triggade det här? Ja, det var just under upplysningen hade ju vetenskapen kommit igång, men de pratade inte med uppfinnare som kom på till exempel att man kan tryckpressen eller Newton. De pratade inte med varandra alls. Det var inte förrän man skapade institutioner som Vetenskapsakademin här, som vi står i, och andra liknande akademier i Frankrike och England som en kommunikation började. Och man började alltså utbyta idéer. Men det behövdes ytterligare ingredienser då på 1800-talet, vilket var att man behövde, i England hade man speciellt duktiga hantverkare och mekaniker som kunde tolka de här uppfinningarna och bygga maskiner och förbättra maskinerna över tiden. Och slutligen väldigt viktigt var att de hade då det parlamentet som gjorde att det fanns en ställe man kunde diskutera och komma fram med kompromisser så att inte de här nya idéerna blir blockerade. Så det är i stort sett det som gjorde att alla de här 3 ingredienserna tillsammans fick tillväxten att ta fart. Och det här är årets pristagare, det är det de har kommit fram till? Ja, det här var Joël Moncurs bidrag. Det andra bidraget är då av Philippe Aghion och Peter Howitt. Vad de såg var en stadig tillväxt på ungefär 2% under 200 år. Men samtidigt tittar man under ytan så ser man en väldigt turbulens med nya företag som slår ut det gamla. I USA är det så mycket som 10% av alla företag i en industri slås ut varje år och lika många startar. Och då försökte de förstå hur kunde det här vara förenligt med en ganska jämn tillväxttakt. Och då kom de underfund med att vi måste försöka förstå själva rollen av teknologisk utveckling. Och det var deras bidrag att bygga en matematisk nationalekonomisk modell som fångade den här processen. När entreprenörer kommer in och har idéer, de kan slå ut de existerande företagen men vet att de inte kan vara herre på täppan för evigt utan kan bli utslagna i sig i framtiden. Och då kommer man fram till att man behöver patenträtt, konkurrenslagstiftning och så vidare för att se att det funkar. Vad kan den här forskningen ha för nytta för mänskligheten? Hur skulle man kunna omsätta det här i politik? Ja, det är precis det som pristagarna faktiskt har poängterat. Att en ekonomi i sig själv inte klarar av att styra alla de här effekterna som kreativ förstörelse innebär. Utan man behöver patenträtt, man behöver konkurrenslagstiftning för att se till, och även sociala skyddsnät för arbetare som blir av med jobben. För att se till att den här processen av kreativ förstörelse fungerar så att vi kan behålla vår tillväxt och inte hamna i en stagnation.